så där. Tjenare. Här. Och så är det små spångar här så får vi fylla det med cement. Och sen ska vi ta hit regalskeppet Vasa. Det är dess nya playground. Det är ett väldigt stort projekt. Jag tycker själv att det är övermaga och stort. Det är för stort. Men är det bestämt så är det bestämt. Kommer det komma mjölkprodukter i de här rören. De kommer att stelna och bli små pelare. Titta, då kommer de. Hon är snabb. Så konstigt. Armeringsjärn. Så att det ska hålla ihop. Jobbar mycket med armeringsrör. Las Palmas 64. Jag trodde det var du som la fjärde. Fjärrkontroll. Ja, men det var ju början på programmet. Du hörde. Det lät som en långsam brakare av en äldre man. Ja. Vad skulle farmor ha sagt? Vad skulle farmor ha sagt? Det var inte jag. Väldigt enkelt skulle jag säga. Säg något mer roligt som du tycker är kul. Det var synd att inte det här bygget var klart när jag kommer hit och filmar. Aldrig får man vara glad. Och vad är farmor? Hon står och strippar på Höga berg. På Höga berg? Ja, men kliv inte i kartongerna, din satans babbe. Här ska du se. Här är så här. Då häller man på mjölkprodukter här och så blir det filbunke här i. Och det är samma med den kissen där. Det blir också full med filbunke. Och sen så där. Och där är det en stor kisseltopp. Det ska bli ett fundament. Och här är det. Här är det tyg. Hur de säger. Tje. Det är lite för det och lite emot det samtidigt. Det kallas ångest också. Ångest är min arvedel. Kände du själv nu hur pretentiöst du var? Ja då, det gör jag. Så djupt och så innerligt. Jag är fullständigt medveten om varje gras som ändras, alla skiftningar. Järnkontorets yttre. Glider du ner? Ja, för det blåser. Mm. Det är som ett rör för vinden. Känslig som få. Vad ska vi titta på växthuskroppen? Det här då blir ju då sköket. Och här ska det... Här ska skökan stå... i köket och måla sig. Och för att kunna hämta kajal och andra strutar så springer han iväg till växthuset här.
det då en dörr. Så, man går in här. Här kommer vatten in. Och så det är avlopp här borta. Och sen björn. Det är två björnar i mitten. Och säg brunn då för fan. Ja, men vad då? Och sen... Ja, så är det lite tyg och grejer så. Nu är jag tröttna på det här, vi skiter här. Ja, så blir det glaspartier. Det är ju... Det blir fint så in i helvete. Men nu är det bara en jordgrop. När ska det vara klart? Ja, det är en jordglob. Jo, men när ska det vara klart? Just det. Vet du det? Ungefär. Glas. Ja, men det där skulle vi faktiskt kunna snickra ihop. Ja, före hösten. Och när är det höst då? Ska vi springa runt omkring på det här viset på varandra? Det här är så här såg alla kontakterna ut förr i världen. Man går på en sån här byggnadsteknisk linje eller vad heter det? Affär. Köpa de här för 175 kronor styck. Ett sånt kostligt ljud. Pello, det är som jag. Den heter som jag, Pello. Pello patent. Pello, det ska jag faktiskt bli mitt nya artistnamn. Och välkomna in till. Och vem har vi här ikväll? Pello patent. Nej, jag måste ta om. Nu kommer det roliga. Välkomna hit. Så kommer du från hörnet. Och här är han. Pello patent. Hej. Vad fort jag tröttnar. På mig? Nej, men på mig själv. Fast jag är så rasande intellektuell. Pello patent. Jag brukar kalla mig Piero Moreno när jag arbetar i Italien. Och Pierre-André Maubière i Paris. Men här hemma på hemmanet, på backstugesittan, så är jag gärna Pello patent. Potent kan man heta också om man gör annan sorts film. Är det där ett litet... Ja. Är det ännu ett bo nu? Ja, det är det. Ja, det är det fan. Nej, det är faktiskt en gammal något form av folklustspel som man kan köra ner en kridolin, men ja, en buskröjare, vad heter det, gardin, skalpell kan man fylla med, en vindue, ja. Här ska man gå ut. Oj. Här går ni. Nu är jag bort som är det här, dit stigen bär. Och så går man ut här. Jag tycker att det är... Jag känner redan att det är för trångt. Det är för trångt det här. Lys upp. Titta vad jag pekar. Titta vad litet det är. Och du sa att det skulle vara 85? Ja, 82 kvadrat, 81. Jag känner att det skulle varit 100 igen.
Här ser man hur gamla fönstret. Det var förmodligen två fönster där bara. Ni som har varit med från början, ni kommer ihåg att det var en verkstad här. Där vi köpte korv och sånt där. En kille stod som en staty i elementet där. Och nu är det borta och nu är de här små fotogenstavarna här. Cementplösarna som ska bli fundamentet eller något sorts. Ja. Ja, du tänkte jag hel källare här och spränga och så, men så kommer jag på bättre tankar. Känner coronan lämnade nu systemet. Jag vet inte om jag har haft det. Pass upp. Pello patent. Vad kul den här. Ja. Hej, clown, ta mig i ryggen.